Året är 2026. Och det här är faktiskt en pryl som man får ut på förrådet. Nej! Tilldelad utrustning är absolut inte tillräcklig utrustning. Om någon säger det till dig, då har ju den personen antingen gett uttryck för att de absolut inte fattar allvaret i stunden. Det där är ju raljans när vi egentligen har all anledning att vara seriösa. Eller så har personen gett uttryck för grov okunskap. TPU, tid, plats, utrustning, det är centralt i all ordgivning. Inte ens det kan vi ju leverera på om vi ska gå på det vi får ut på förrådet. Tid kräver klocka, plats kan kräva kompass, utrustning kräver sådana här basala saker som kängor som funkar att gå i för dina fötter, regnställ som kan hålla dig torr, etc. etc. Det finns hur många exempel som helst på det här. Och varför ska jag nöja mig med någonting som någon annan tycker är tillräckligt bra? Om jag tar beslutet att jag ska gå ut och riskera livet för att försvara landet. Dessutom så stämmer det ju inte, eller hur? Om du kollar Försvarsmaktens eget bildspråk så är det ju alltid nya coola grejer i reklamen. Eller när ÖB bjuder något högdjur från något annat land. Ja, men då har alla nya hjälmar, nya uniformer, nya system. Det ser alltid mycket coolare och bättre ut, va? Och det där ska du inte heller underskatta. För hur man ser ut, hur värdig man känner sig, hur cool och stor och stark man nu känner sig. Det är klart att det också har en inverkan på den här känslan av att du har en kapacitet, att du har någon form av professionalitet. Och jag säger inte att det är utrustningen som avgör hur bra man är som krigare, men utrustningen är ju en del av förmågan. Skickligheten är självklart avgörande, men fan, du har ju sett cowboyfilmer. Att cowboysarna vann över indianerna, det var inte för att indianerna var så urusla krigare, va? Utan det var en utrustningsfråga i slutändan. Innan jag går vidare och pratar om de 10 saker som jag är helt övertygad om att du som är ny kommer börja snegla på rätt så fort, så tänkte jag att vi ska reflektera över den tid vi lever i. När du tittar på det här så har vi passerat 4-årsdagen. Det är 4 år sedan mördaren, våldtäktsmannen, krigsförbrytaren Vladimir Putin beordrade sina styrkor att invadera Ukraina. Och det här är inte alls något nytt för honom. Han har styrt Ryssland sedan nyårsafton 99. Och det enda som har liksom följt som en röd tråd under de här 25 åren, det är att han ta med fan hela tiden har krigat och slagits. Det har varit Tjetjenien, Georgien, Syrien, Ukraina, Wagnergrupperna härjat i halva Afrika. Det går liksom att räkna upp hur många konflikter som helst. Det tar med fan det enda kan, så är det att slåss och stöka. Och då är det rimligt att du och jag, som har den här dysfunktionella grannen på andra sidan Östersjön, vänjer oss vid tanken på att den här grannen kommer inte gå att lita på, inte under överskådlig tid i alla fall. Vi kan inte sitta och sätta vår tro, vårt hopp till ett fredssamtal och sen tro att allt ska bli som vanligt igen. Utan vi får ju bara acceptera tanken på att vi har en granne på andra sidan vattnet som inte går att lita på och som har som sitt liksom normalläge att slåss. Och då tycker i alla fall jag att det är rimligt att vi förbereder oss så gott vi kan. Och en del av förberedelsen handlar ju såklart om att träna i den utrustning som du och jag känner oss trygga i. Innan jag går vidare så ska jag också säga att nej, jag är inte sponsrad, det finns ingen ekonomisk vinning i det här för mig. Utan prylarna som jag visar och har visat i tidigare avsnitt, det gör jag ju bara för att jag tänker att det kan förhoppningsvis hjälpa dig. Ge några tips eller någon inspiration eller någon tanke, någon hjälp på vägen så att vi tillsammans blir starkare. Spring inte iväg och köp några grejer innan du har börjat. Liksom. Om du inte ens har ryckt in eller om du inte ens har gjort ditt hemvärnsintro, så börja inte handla. Du imponerar inte på någon om du dyker upp på ett hemvärnsintro och är fullkittad med massa prylar. Utan börja först. Gör så gott du kan med de prylar som du blir tilldelad. Och sen lite beroende på hur du liksom landar och vad du hittar för typ av tjänst, för typ av förband. Då kan du börja identifiera dina behov. Det är liksom inte alla som behöver en 100 liters ryggsäck och puppa och tarp och sådana grejer. För du kanske inte alls har det behovet i din tjänst här. Så att börja först, identifiera dina behov och framförallt också för att inte slänga iväg massa pengar på prylar som du inte behöver. Men då dyker vi in i 10-listan. Här är 10 prylar som jag är ganska övertygad om att de flesta av er kommer känna att ni behöver så fort ni har liksom klivit in i firma grönt.
Och nummer 1, det blir ju klockan. För det är väldigt svårt att hålla tiden om man inte har en klocka. Nu är det här en sån här smart klocka. Smarta klockor är inte att rekommendera för att det finns tillfällen när du inte får använda dem. Du kan i princip köpa vilken klocka som helst. Du kanske har en gammal klocka. Det finns på nätet såna här ganska stöttåliga, vattentåliga klockor från Casio exempelvis för 200-300 spänn. Men se till att ha en klocka som du inte är rädd om, som du inte blir ledsen om den blir repig eller så vidare. På andra plats kommer kompassen. Det är helt sjukt. Orientering, navigering, det är ju en central del i väldigt många soldaters tjänst. Och ändå så får de flesta inte ut en kompass. Men se till att köpa en. Om du som jag tänker att det finns en risk att GPS-nätverket kan slås ut. Att vi kan få störningar i det här elektroniska. All teknik som vi är vana vid. Då kan det vara en lifesaver att ha en kompass. En kompass behöver inte kosta så himla mycket mer än 300-400 kronor. Om du går iväg och köper en kompass så köp en milskompass. Du ser den inre cirkeln här, den bruna, där har du grader. Men den yttre silverringen, där har du mils. Och i militär verksamhet så är det mils vi använder när vi ska ge riktningar, bäringar. Jag kommer senare i vår att göra ett avsnitt om orientering, om kompasskurser och allt sånt som du behöver kunna för att navigera utan mobiler och GPSer och sådana saker. På tredje plats så skulle jag säga att då kommer block och penna. Du behöver såklart inte springa och köpa. Du kan ju hitta block och penna, papper och penna någonstans på kurser eller på försvaret. Men det är ganska bra att köpa ett sånt här Write in the Rain-block som jag har. För då har du ett papper som funkar även när det är blött. Blyertspenna är att föredra eftersom bläcket kan bli problematiskt beroende på vilken temperatur det är ute och så. Men om du har en sån här stiftpenna så är det till att ha lite extra stift med det. Men papper och penna. Vill du liksom glassa till det lite grann, då kan du köpa ett sånt här fodral, ett skrivplån som dels som du kan anteckna på här och bara sudda ut när du ska ta snabba minnesanteckningar. Och sen så kan du ha papper och penna inne i det här fodralet och knipa ihop det så här. Kan du lägga minneslappar och allt möjligt. Det här blir liksom en bra enhet att lägga i benfickan. Ett par 100-lappar så har du en liten kontorspärm att ha med dig i fickan. Inte dumt för att du kommer behöva anteckna saker, framförallt i ordergivningar och sådana sammanhang. Eller när du ligger på en oplats och spanar och ska ta uppgifter, då behöver man papper och penna. Eller ska göra eldpostlista, du behöver papper och penna massa gånger hela dagen. Nummer 4 då skulle jag säga att du kommer vilja ha en dumpficka. Och en dumpficka är som det låter, det är en ficka som du hänger på din utrustning med molle. Och i den här fickan så kan du stoppa ner vattenflaskor och handskor och lampor och magasin som är tomma. Alltså man har ju den egentligen under strid då för att slippa kasta sina tomma magasin på marken. Du vill ju gärna ha med det här så du kan fylla på det sen med ammunition. Och då är det väldigt bra att ha en dumpficka. De finns i olika storlekar och just den här är en liten dumpficka från Snigel. Den kostar ungefär 600 kronor. Men en dumpficka är väldigt bra. Det är också en jättekonstig att vi inte får ut en dumpficka på förrådet. Jag hoppas verkligen att det kommer någon snart. På 5:e plats så kommer en pannlampa. Pannlampa är ju, självklart som det låter då, den kan sitta på pannan. Det är ju rätt så skönt att kunna jobba under tiden som du har belysning. Och du bör ju ha en som inte bara har vitt ljus utan som även har rött ljus. På den här kan jag även ha blått ljus. Det är svårt att se detaljer på en karta i rött ljus exempelvis. Det är svårt att se blod med rött ljus. Då kan blått ljus vara bättre. Både rött och blått kan ju vara bra för mörkerseendet. Då vill du inte ha vitt. Va? Just det där är en Silva MR70. Kostar ungefär 600 kronor. Finns massa olika märken. Men se till att ha en som är IP-tålig så att den tål vatten. Va? För att du är ju ofta ute i regn och slask och så. På 6:e plats så säger jag en buff.
En buff är skön att ha så fort det är kyligt, vår, höst, vinter. Och den är praktisk också, för det är inte alltid som du har tid eller lust att smeta ner dig med kamofärg. Men du kanske vill maskera det. Det finns olika anledningar att du ibland inte vill visa ansiktet. Det kanske är en fotografering och så vill du inte vara med i olika sammanhang. Det här är merinoull. Som alltid, jag tycker merinoull är liksom favoritmaterialet för alla plagg. Du kan köpa buff i alla möjliga varianter, sån här luftig med hål i för sommaren exempelvis. Men ett bra tillbehör att ha. Den här från Woolpower kostar 300 spänn. Jätteskön. På plats 7 säger jag multiverktyget. Ett sånt här multitool som du kan klippa, skära, klämma. Ja, det finns liksom 1000 användningsområden för det när du inte klarar det med bara en morakniv. Just det här är en Leatherman. Du kan hitta multiverktyg på Clas Ohlson för 200 spänn. Så där behöver man inte alls skaffa sig det värsta och den som har mest funktioner, utan någonting som funkar för dina behov helt enkelt. På 8:e plats, en Bore Snake. En piprensare. Du vill ju alltid dra pipan på ditt vapen när du inte riktigt har haft kontroll på vapnet. Så det första du gör när du får ditt vapen ifrån kassun exempelvis, det är att dra pipan. Så att du vet, så att du kan känna dig trygg med ditt vapen. Och Bore Snaken är jättemycket både snabbare och bättre än att hålla på och fippla med linnelappar och läsklina och sånt här. Den här är köpt på Biltema, 100 spänn, 120 spänn tror jag. Köper du en Bore Snake på Biltema så heter den 308 eller 30 kaliber om du har 762, alltså AK4. Kör du 556 så tror jag att den heter 22 eller 223. Men det där kan du googla på i sånt fall. Bore Snake i alla fall, en bra kompis att ha i stridspackningen. På 9:e plats, ett regnskydd för ryggsäcken. Det är ju jättekonstigt, men vi får inte ut någon regnskydd för vår stridspackning. Kanske är någon där uppe som tänker så här: nej, vi ska bara fighta som det är fint väder, torrt och vackert. Va? Om du som jag tänker då att jag vet inte om jag kan lita på det, då kan du köpa ett regnskydd. Det kan ju vara skönt att ha torr sovsäck på kvällen. Just det här kommer från finska Savotta. De har olika storlekar. Det här är för 50 liters säck. Kostar ungefär 600 spänn. Du kan säkert hitta andra fabrikat och så. Håll färgkoden bara. Och sist men inte minst så säger jag wet wipes. 10 spänn på Coop eller Ica. Att kunna torka sig där bak. Kunna torka av sina händer. Kunna torka ren sitt ansikte efter man har haft kamofärg. Det gör ganska mycket för känslan, för stridsvärdet. Så när du är ute i skogen så kan en liten förpackning wet wipes i fickan på brallorna göra underverk. Jag brukar ha med mig även en lite större förpackning i ryggsäcken så att man kan göra sin 5-punktstvätt i värsta fall med wet wipes. Är det minusgrader så kan man ju förvara dem i innerfickan. Så kan man, trots att det är riktigt bitande vinter, sköta sin hygien på ett lite mer värdigt sätt i alla fall. Så det var 10 saker som jag är ganska säker på att du kommer börja snegla på när du har kommit in i det här. Men kom ihåg vad jag sa. Börja först, gå igenom introveckan, ryck in. Liksom kom ur det här tunnelseendet, stressen, chocken av att leva det militära livet och börja analysera, börja tänka, vad behöver jag? Du kommer antagligen komma, som vi alla gör, till handskar, kängor. Du kommer fatta de här bra ha-grejerna. Alltså när man åker runt på olika logement så är det jätteskönt att ha med typ ett par foppatofflor. Kanske ett hänglås. Du kommer veta när du ska ut i fält att det är mycket mer nice att ha gas istället för att hålla på med tesprit och så här, för det blir mycket enklare att hålla rent. Va? Du kommer fatta att det kan vara bra att ha med dig papptallrikar i stridspackningen, för det är inte alltid de serverar på tallrik. Det finns massvis med såna här saker när du väl kommer in i det. Vad tycker du? Vad hade förtjänat en plats på min topp 10-lista? Vad missade jag? Eller vilka frågor har du om det jag visade? Gör som vanligt, skriv av dig. Tyck och tryck.
så fortsätter vi snacka om hur vi förbättrar vår förmåga med hjälp av att prata utrustning och med hjälp av att öva tillsammans med den utrustning som vi verkligen känner oss trygga i. Så vi är så bra förberedda som möjligt den dagen som den här dysfunktionella grannen i öster drabbar oss ännu hårdare. Vi ses om en vecka.